Karl göran Ljunggren är mer känd som musiker under pseudonymen Karl P Dahl. Han växte upp i Arlöv norr om Malmö. Ursprunget till hans klassiska artistnamn fick han i tonåren när hans morfar gav honom en dansk trampmoped och med den blev han snart känd som Kalle med pedalerna och senare Kalle Dahl. Det namnet behöll han och i samband med den första skivan till morsan antog bandet namnet Karl P Dahl. Carl Pedal inledde sin musikaliska bana på olika klubbar i Lund i början av 1970-talet där han gjorde sig känd som pausundalare med egna låtar och covers. Särskilt känd blev han på ungdomsklubben Lundagård, där han även fick smeknamnet Raggard domtören. Peps Persson ordnade senare hans första skivkontrakt. Carl Pedals musik kännetecknas som rockmusik med sång på skånska. Ofta tolkningar av andra artisters låtar som Rolling Stones, Bob Dylan och Carl Perkins men även många egna låtar. Texterna var ofta sarkastiska och präglade av svart humor. Mot slutet av sitt liv medverkade Carl Pedaliet i ett flertal radioprogram som sändes i närradio med kopplingar till Skånepartiet vilket ledde till spekulationer om att han sympatiserade med partiet. Detta dementerades av både honom själv och hans vänner och familj. Den 3 januari 1985 blev Carl Pedal hastigt sjuk. Det visade sig vara en hjärnblödning. Han drabbades av ytterligare blödningar på sjukhuset och avled två veckor senare. Skånetrafiken har uppkallat ett av sina pågatåg efter Carl Pedal och i har en gata döps till Carl Pedals gata.